Nu ska vi prata om insändare. Hur du skriver en insändare och vad du ska tänka på när du skriver en insändare. En insändare, det är ju en kort text som du skickar till exempel en tidning. Och i en insändare så berättar du vad du tycker om någonting. Det första du ska tänka på är varför du skriver insändaren. Varför skriver du den? Vad vill du säga? Vad vill du berätta? Och vilken känsla har du? Är du glad? Eller är du arg och förbannad? Eller är du besviken och lite ledsen över någonting? Eller har du någon annan känsla? Varför skriver du den? Vad vill du egentligen med din insändare? Det som ska vara med i en insändare, det är en rubrik överst som berättar lite vad insändaren handlar om. Och såklart åsikter och argument. Vad tycker du? Och varför tycker du så här? Och en signatur, alltså ett namn på slutet. Rubriken ska vara lockande och talande. Och det betyder alltså att den ska berätta vad din insändare handlar om. Eller att den ska göra så att många personer vill läsa din insändare. Så att man, när man läser rubriken ska man tänka, aha, det här vill jag läsa. Jag vill fortsätta läsa. Och så måste man ju som sagt ha med åsikter och argument. Presentera vad du tycker och varför du tycker så. Försök att få de som läser din insändare att tycka som du tycker. Försök att övertyga de som läser att det du tycker är rätt och det bästa sättet att tänka. Här är några tips på uttryck eller ord man kan använda. För det första tycker jag så här, eller för det andra och för det tredje. Eller enligt mig, min åsikt är. Eller först och främst vill jag säga det här, eller till att börja med. Jag vill börja med att presentera någonting. Och så skulle man kunna avsluta med slutligen eller till sist, till exempel. När du har skrivit den så är det väldigt bra om du läser igenom den noga och tittar om du har bra argument. Kan du ändra någonting i texten? Något som skulle kunna göras bättre? Och hur ska du avsluta texten? Och ett tips är att det är bra att börja med ditt bästa argument, där du, det bästa du tycker och det bästa du har varför du tycker så. Och att du avslutar med ett annat väldigt bra argument. Sen är det bra om du försöker komma på en bra signatur. Och en signatur, det är ett namn kan man säga. Att man avslutar med ett namn. Vem har skrivit insändaren? Och en signatur, det behöver inte vara ditt riktiga namn. Utan du kan hitta på någonting. Som till exempel upprörd student eller arbetande fembarnsmamma eller någonting. Här är några exempel som jag har hittat på internet. På insändare. Till exempel, tillåt oss ha tuggummi i skolan. Så finns det argument för varför personer ska få använda tuggummi i skolan. I många skolor där barn läser i alla fall får man inte tugga tuggummi när man går i skolan. Och här är det någon som har skrivit varför han eller hon tycker att elever ska få tugga tuggummi.
Jo, för att det blir lugnare i klassrummet om personer tuggar tuggummi istället för att prata. Man luktar bättre i munnen och så vidare. Några argument för det. Och här är det en pensionär som har skrivit en insändare. Och hon tycker att det är jobbigt att personer reser sig i bussen och ger platsen i bussen till henne. Hon känner sig väldigt gammal då. Det är många som tycker tvärtom. Men här är ett exempel. Och hon avslutar ju här med fullt frisk pensionär. Och sen har hon sitt namn under också, men det behöver man inte ha. Det räcker med fullt frisk pensionär som signatur. Det här var några tips på hur man skriver en insändare, eller vad en insändare ska innehålla. Lycka till med dina insändare!